För de flesta känns det helt naturligt att plocka fram mobilen och filma en liten snutt. Och de där spontana mobilfilmerna, de är jättebra att glädjas åt om och om igen och visa för familj och vänner. Men de är sällan av sådär jättebra teknisk kvalitet. När du får i uppgift att du ska filma till exempel en fältstudie eller en VFU-situation så är det viktigt för dig att det blir bra kvalitet på både bild och ljud. Och därför har vi samlat lite enkla tips om vad du kan tänka på för att det ska bli så bra som möjligt. Det handlar inte om att du ska köpa någon dyr avancerad utrustning, utan vad du kan göra för att göra det så bra som möjligt med det du har. De allra flesta råden handlar om just det där att filma en situation som filmas i en enda sekvens. Men vi har också lite länkar och tips för dig som ska göra en berättelse och behöver kunna filma flera scener och sätta samman dem till en bra film. Lycka till med ditt filmande!